Hammarby har lika mycket att göra i en allsvensk guldstrid som alltså typ Ola Conny har att göra på Nobelfesten. Alltså han är lika ovälkommen. Nu står vi här. Nu står vi här. Alltså smaka på de här orden. Djurgården rycker i toppen. Alltså, vi får sätta in Michel. Han var så dålig så det finns inte. Ah, jag vet inte. Jag tycker Djurgården känns stabila nu alltså. De har blivit de, alltså Djurgården, så här, Djurgården känns ju som Gnaget. Innan du tittar vidare, glöm inte att prenumerera på den här kanalen. Nu står jag här med Aron och jag måste ställa frågan, hur mår du idag Aron? Alltså jag har mått värre, men det är inte kul. Nej. Det är på sätt och vis är det kul för det är så jävla dåligt. Det är så jävla dåligt. Så nej, men alltså det är surt, men man får, ja. Nej, vad fan. Jag ska gnälla av mig lite. Sen mår jag bättre. Vad säger du om första halvlek där? Man har ju Michel på topp faktiskt. Vad säger du om första halvlek? Alltså, det kändes som att man var ju liksom inte alls på tårna idag. Alltså, Michel, han kan ju inte kicka till 10. Jag är övertygad. Alltså, han är ju klappusel. Vilken sopa. Alltså, jag fan väntar på det till så här, när supporterkanalen kommer börja få sågningar av egna spelare. Nu är det dags. Alltså, vilken jävla skitvärvning. Det, alltså, och... Eller, ja. Men på topp liksom, vad fan, det är inte en anfallare vi plockat in. Här har vi stått i supportkanalen, både jag och Jalle, och pratat om så här, sån jävla bredd i anfallet. Ja, men tydligen inte. Vi får sätta in Michel. Han var så dålig så det finns inte. Han gjorde ingenting rätt där. Och liksom, han är helt vilsen i pressspelet. Han är helt vilsen i hela positionen. Han vet ju inte vad han gör där. Och sen också liksom, det är två vänsterfötter. Och alltså fan, jag och Michel i en klockantävling. Jag känner mig själv säker alltså. Det är alltså noll touch. Det var så dåligt. Sen också mittfältet måste man också säga. Det var liksom, det såg ju fan inte rätt ut. Delvis tror jag de är jävligt trötta. Men sen såg det bara ut som en så här klassiskt att man, de underskattar sitt motstånd. Och det är liksom, fan, jag känner mig ju riktigt självsäker på vägen hit. Det här fixar vi ju. Men nej, alltså så överlägset. Alltså, Allsvenskan är en tillräckligt jämn serie för att då får man ju pisk av Kalmar. Alltså, såg du hur bra Kalmar såg ut? De såg ju fantastiskt ut. Varför leder de inte serien? De hade ju 57% bollinnehav efter första halvlek. Det är som man skäms alltså. Det är liksom, alltså, jag vill gå under jord. Nej, men det var tväruselt första. Men det var så här, man är den där, alltså det blir den där kombinationen av att man är lite loj för man tänker att liksom motståndet är inte riktigt lika tufft. Så då går man inte in så man, ja, och sen så går man, nej, så har man inte så, och sen, då, ja, så går man ner på aggressionen och ja, men jag bara tyckte så här, pressspelet, det var ju helt, de är en sekund efter i varje passning och det funkar inte. Alltså AIK, de var 98%. Det går inte. Man kan inte vara 98%. Då Kalmar har en halv sekund per pass, det räcker. Det räcker för att liksom, då ska pressen vara ineffektiv, så spelar de sig igenom, så kommer de till farligheter. Det var ju ett skämt. Alltså det såg för jävligt ut. Hussein släpper en lucka bakom sig i varje gång Kalmar har bollen. Han lyckas inte täppa den mellan mittfält och backlinje. Där kan Kalmar spela runt, göra lite vad han vill. Romario som ska vara så här, han är väl alltså allsvenskans kanske minst spelkreativa spelkreatör. Han är lekstuga, hela jävla Kalmar är lekstuga. Och så får det inte se ut. Det får inte göra det. Vad säger du om när Goitom kommer in där i andra halvlek? Det känns som att det blir lite spelförändring där i andra halvlek. I alla fall första kvarten där, för man får in en balja och så vidare. Vad säger du där? Hur många gånger har jag sagt att det, alltså man ser direkt en skillnad när Goitom är på plan. Tydlig, distinkt skillnad i spelet när han är på plan och när han inte är på plan. Hela spelet bara pang, boom, det är ett annat AIK. Och det är exakt samma sak idag. Jävla bra det såg ut där i 10 minuter. Och liksom klacken kommer igång. Hela stämningen. Man ser laget, de bara börjar pressa på. Och då ser man så, ja men det är så här en match mot Kalmar ska se ut. Kalmar tillbaka tryckta. Och rensa boll. AIK vinner boll och bara öser på. Och sen, vad tog det? Det tog en 6 minuter sen i mål. Alltså, då kände jag bara, svartgula maskinen har ju vaknat. Nu bara, Kalmar kommer aldrig klara att stå emot det här. Där tänker jag, jag är missnöjd om vi går här från en poäng. Men grejen är, de är ju trötta. Alltså man ser, alltså, måste vara det. De är ju loja. De pallade inte trycka på så där mer än 15 minuter. Fick inte, ja, det skulle man skulle gjort till det mål den där kvarten. För sen är de för trötta. Och sen gör man det här. Alltså, jag har stått här och gnällt om tjongbollar förut. Det blir bara liksom back till back till centralt mittfält, tillbaka till back. Tjongboll på anfaller som torskar en... Den här, man bara struntar i mittfältet. AIK-spel, back.
Tjongboll, anfall. Som liksom, ja, upp i luftrummet, duell. Förlorar många av dem, men det är det här AIK mittfältet är till för, att de plockar upp den där liksom Viktor Elm, gang, i rensningen. Ja, men då står en Elinor sådär och tar emot på mig liksom. Det är mittfältspel i AIK. Sorgligt alltså. Det, så här, jag fattar att man gjorde det den första 10 minuterna, men sen är det så här, men det funkar ju inte. Viktor Elm är så här, det är väl en av allsvenskans duktigaste backar, speciellt på liksom att löpa åt fel håll och sen rensa bort en boll. Han är skitbra på det. Och man märker att det funkar ju inte. Det funkar inte. Men de fortsätter. De fortsätter. Och bara så här, ja men alltså, de var ju skitdåliga. Alltså det är så här, jag fattar att det är för att så här, man är fokuserad på kommande matcher som såklart är viktigare. Vi har Celtic och Djurgården. Klart man har liksom, det är svårt att fokusera på Kalmar. Och sen är man jättetrött för att liksom, de har ju matchats hårt senaste tiden. Och ja men det är ju så jävla dåligt alltså. Det är skitdåligt. Det är besvikna miner. Men nu har man ju skjutit ner sheriffen och nu väntar skotten från Celtic. Vad säger du om Celtic här som man ska lira mot? Det blir kul. Det blir kul. Säkert feta fighter. Men som det ser ut nu, jag tror inte de fixar det. Också så här med, helt ärligt, alltså, nej, vi kan inte nedprioritera Djurgården alltså, känner jag. Jag tror fan det. Jag sa i början av året, du frågade mig CL eller Allsvenskan, och då sa jag så här, ja men CL, men alltså om det är typ att Djurgården kommer vinna, som så här sjukt hypotetiskt scenario, det kommer inte, det finns inte på kartan. Ja men då får man prioritera Allsvenskan. Nu står vi här. Alltså smaka på de här orden. Djurgården rycker i toppen. Ja, det är ju läskigt. Nu börjar det bli obehagligt. Jag är rädd, jag är nervös. Det måste jag erkänna. Så, nej, alltså. Celtic. Jag fattar viktigt. Alltså, men, ja, jag känner i mitt hjärta. Där bor en skräck och en terror. Och en vilja, en glöd, en eld. Jag vill ju slå Djurgården hellre. Det är så här, jag känner så här. Celtic är jättekoola fighter. Förmodligen fixar vi inte. Gud vad roligt det skulle vara att vara inne i ett CL-gruppspel. Eller vad säger jag? Freudiansk felsägelse där. CL-gruppspel är också kul. Nej. Men det är också, jag känner ju personligen så mycket skit som jag har pratat. Det är de, alltså, för min skull, snälla. Jag kan inte ta en torsk. Det går inte. Det är, ja, jag hoppas Rickard Norling har sett den här stackars vilsna idioten som står och pratar skit efter matcherna. Känner att han får, nej, vi måste backa upp den här killen. Alltså, vi måste ta tre pinnar mot Djurgården. Nej, det var jag känner. Om inte annat så får vi ju ta kontakt med honom i alla fall. Och man ska ju säga det också att Bayern, de har man ju bjudit in lite nu till guldserien skulle man väl kunna säga. De ligger ju 2 poäng bakom AIK. Tror du att de har chans på guld eller hur ser du på det? Alltså, Hammarby har lika mycket att göra i en allsvensk guldstrid som alltså typ, ja, Ola Conny har att göra på Nobelfesten. Alltså han är lika ovälkommen. De har ingen plats här. Alltså nej, de är liksom, de står och knackar på porten för en Europaplats. Men alltså också där liksom, hej välkomna, nej du får inte komma in med mjukersbyxor här. Det, och liksom, det står en Söderkis där liksom, med en bärs i handen, så jag med mig eget. Nej, alltså de har ingenting att göra här. De har ingenting att göra i en guldstrid. Nej. Så den där inbjudan, alltså, ja det är väl, alltså jag ser ju det, ja, vi sträcker ut en jävla hand, men det är olämpligt. Det lämpar sig inte. Det går emot all vett och etikett. Så, ja, men grejen med Bayern, jag tror att jag var jätteglad att de hade sitt spelschema med enkla matcher, för jag tycker det är kul att de är med. Det är jävligt roligt att vi har liksom alla tre Stockholmslagen uppe och fightas. Vad är det för allsvensk säsong? Den är ju allsvensk säsong. Förlåt, mina S är lite dåliga. Det är fantastiskt. Det är så jävla roligt. Så det är, alltså, kul att de också är uppe i toppen, men alltså efter när de Norrköping och vidare, när de börjar få liksom riktiga matcher, då, alltså, de håller ju inte då. De gör ju inte det. Det är ett lag som, alltså det är många spelare, Djurdi Stankovic, tror också Kacaniklis är av det slaget. Det är sådana spelare som är, de ser fantastiska ut mot Falkenberg och mot Elfsborg. Där gör man liksom 4-5 mål. Men de,
de bleknar ju mot bättre motstånd. Så jag är ju verkligen inte orolig för Bayern. Orolig för Djurgården, inte orolig för Bayern. Alltså, nu känner jag mig pinsam. Vi har just fått smisk av Kalmar med 1-2. Står och pratar om att nu Bayern kryssar åtminstone. Bayern, vi alla vet att de kommer ta SM-guld i år. Nej, det är Robert Laul här. De kommer inte hålla här. Det såg vi här. Det var tydligt. Djurgården, inte en chans att Djurgården kommer klara det. De tror jag på minst. AIK, nej, inte från det här. Nej, uppenbarligen inte. Men. Men vad säger du om derbyt som kommer här? Du har ju sagt att det bor en skräck och en terror i hjärtat. Alltså, vad säger du om derbyt här? Det bubblar i kroppen på mig. Åh, jag är så taggad. Det ska bli så roligt. Men alltså, vad är det för spelschema? Vad är det för osist? Alltså, ändå, alltså, Europa League playoff, det är en av de största matcherna AIK spelat på länge. Och så, precis innan Djurgården. När Djurgården ligger efter. Vad är det för oflyt? Alltså, jag pallar inte. Nej, men det är en så sjukt jävla bra match. Det är varför jag gillar fotboll. Alltså, den har allt. Alltså, den här matchen har allt. Det är derbyt. Det är Djurgården AIK. Det är liksom toppstrid. Det är också att jag kommer få sota om vi torskar, alltså. Det är ju delvis det jag är nervös över. Det kommer inte vara vackert. Men också typ förra året, då tänkte jag så här: gud vad häftigt att det är AIK och Bayern i toppstrid så här. Vad nice att det inte är Norrköping eller sånt. Sen blev det Norrköping. Men liksom, vad kul att så här, det är en Stockholmskamp. Men sen tänkte jag så här: men det är roligt om det är Djurgården. Så det är liksom, det var inte 10 poäng för säsongen. För det är så här: Bayern är kul, men Djurgården är Djurgården. Och det är det största. Det är det värsta. Det är ju den eviga antagonisten. Det är Djurgården man ska slå. Men också så här: kan man vila på derbyspöket, alltså? Jag vet inte. Jag tycker Djurgården känns stabila nu, alltså. De har blivit, Djurgården känns ju som Gnaget. De känns ju som det där starka kollektivet, försvarsarbete och bara liksom laget som bara känns så här. Det är den här liksom bergfasta, tuffa möta, svajar inte. De jävla copycats, alltså. De är Djurgården spelar inte som Djurgården. Det är det som gör mig nervös. För just det, de har ju tagit sig dit de är på att vara ett kollektiv. Och det är läskigt att möta, alltså, för speciellt liksom då jag tror inte de svajar på det sättet. De var ju skit. Alltså, de var ju skräp i förra derbyt. Jag tänker det ska fan leva på fortfarande. Om vi får stryk, så nu kan jag gott om det. Vi vann senast. Djurgården var skit i den matchen. De var bedrövliga. Hoppas det blir så igen. Men man kan inte räkna med det, alltså. Du hör ju hur uppspelt jag är. Det är bara spritter av känslor i mig. Det ska bli ruggigt roligt också. Jag tror så här: Djurgården, de vinner över Kalmar. De vinner över Falkenberg, de vinner över Sundsvall, de vinner över Sösund. De tar sina 3 poäng. Det är därför de är där de är nu. Deras frågetecken är ju de stora matcherna. Tar de Malmö och AIK? Alltså, man kommer inte kapp dem. Det enda laget som Djurgården kan svaja mot då, det är Bayern. Och jag vill inte sätta mig i en position där jag behöver hoppas på Bayern. Det är jobbigt. Det gör ont. Alltså, jag ser de här Hammarbyarna och det är så här, vilket psyke de har ändå. För alltså, hoppas på Bayern, det är smärta. Alltså, det tär. Ja, gud. Jag har inte hjärtat för att vara Bayern, alltså. Jag hade inte klarat av det. Så nej, om vi torskar mot Djurgården, då måste man ju hoppas att någon slår dem. Det är Bayern som har bäst chans. Nej, jag kan inte tänka på det. Hemskt scenario. Ja. Det är ju väldigt blandade känslor här. Vi får tacka Aron så jättemycket. Och vi hoppas på att vi ses i kommande avsnitt också. Snyggt. Stort tack för att du har tittat på den här videon. Innan du försvinner iväg, glöm inte att prenumerera och följ oss på Instagram. Tack så mycket.